kanske undrar vem jag är. Vad jag har för mig i den här historien. Kan jag inte tala om för er på rak arm. Jag skulle faktiskt vilja påstå att det är en hemlighet. Jag kan tala om vad jag heter. Nej, det gör förresten detsamma. Min uppgift är att sätta er in i vad som kommer att hända. Det regnar. Jag hoppas ni har märkt att det regnar. Det är ett onsdagsregn. Ett oktoberregn. Och det är kallt. Vänta. Här kommer en av huvudpersonerna. En enkel 3-klass Furusele. Jag hinner väl. 36 och 25. Och station före? 32,90. Och station före den? 30,80. Och station före den? 29,60. Ja, den tar jag. Ge mig den. Morgon. Förlåt mig så hemskt mycket, snälla ni. Du känner ingenting till att ha så bråttom. Ska man med så kommer man med. Ni skulle inte med. Hur gick det med äpplena då? Ja, det var inte så många. Men jag räddar var sitt. Ta det. Tack. Men det är bäst att torka ett av det. Jag måste ha sovit. Underbart med sånt sen. Har ni suttit och tittat på mig hela tiden? Ja, visst. Jag såg min chans, förstår ni. Inte i helsike tror ni att vakten låter sitta här hela kvällen om man inte har någon resväska. Han har trott att vi är sällskap. Är det något ni saknar? Jag hade en näsduk. Den är våt. Jag har haft en sån snuva. Ja, det är inte så lätt så här i oktober. Egentligen så har jag varit förkyld hela hösten. Vad ska man göra när man har en massa människor omkring sig? Nej, vad ska man göra? Klockan 1 så kör de ut oss. Vad ska vi göra då? Jag får gå hem till mig och vänta tills mitt tåg går imorgon bitti. Varför gjorde ni inte dem samma då? Ni behöver inte svara mig. Det klarar sig nog. Det är inte så många timmar dit. Att gå brandvakt är ingenting för er. Det ska man ha vanan inne till. Jag är starkare än vad ni tror. Du får inte glömma det. Jag misstänker att det regnar fortfarande. Vi får väl ta in någonstans. Var då? Hokus pokus filiokus. Den dolda reserven. På Frälsis kan man bo billigt och bra om man har tur. Det är ett snyggt ställe. Och eran väska i vår legitimation. Det är så det heter. Blir du skaplig, va? Jag har inte sagt att jag ska röra dig. Finns det bagage? Jävla underligt samhälle. Väskan är liksom kvittot på att man är en bra människa. Det de menar med en bra människa. Herren är min herde, mig skall inte fattas. Mors.
Kom. Tack. När går ditt tåg? 8:00 något. Det är snart dags. För mig kan ni gärna få gå. Vad tänker du om mig egentligen? Jag tänker inte alls. Jag har inte börjat än. En vanlig böna, va? Hon följer med första bästa karl. Det var inte den första, men det råkar vara den bästa. Det var så ivrigt. Vem är du egentligen? Du har så vita händer. Det ska jag berätta för dig en annan gång. Mac, tänk att få börja ett nytt liv med dig. Ja, så du har ett nytt liv att börja. Ja, någonting ditåt. Hur har du det själv? Jag vill i alla fall inte tillbaka till mitt jobb. Och jag vill inte gå tillbaka till det som har varit mitt. Jag förstår. Jag kom hit för att börja på en teaterskola. En sån där idé man får i skallen, du vet. Ja, det må du tro var en teaterskola. Och sen blev jag hembiträde. Och sen kom jag dit. Och igår. Och du kan inte tro. Jo då, jag tror dig. Jag kan tro allt. Jag är inte glad att fara hem. Men det är inte bra för mig att vara kvar i stan. Och när du blir trött på mig. Jag? När du blir trött på mig, menar du? Ja, men vi har ju inga pengar kvar. 55 öre, det är allt vad jag har. Och vad tror du att du får kvar av den dolda reserven? Maggie, du ska lita på mig. Varför skulle jag lita på dig? Fast det är någonting med de där ögonen du har. De är inte glada fast du själv skrattar. Så är det någonting med nacken. Du förstår, det är en chans jag har. En förbaskat fin chans, fast jag inte tänkt på det så noga förut. Men nu ska du få se. Kom, Maggie. Kom. Titta, Maggie. Allihop så ska de till sina arbeten. De har någonstans de kommer ifrån och någonstans dit de ska. Och så kan vi också få det. Och så ska vi också ha det. Härlig frisk natur. Grönt och vackert. Och fint väder fick jag också. Ja, det är bra väg. Du förstår att här kommer man att trivas. Du, har du sett att vi får sällskap? Vilket uselt litet kräk. Mors! Hej då. Såg du? Kände strax igen mig. Lugn och stadig kille, förstår du. Finns inget inställsamt hos honom inte. Varsågod. Ja, här har du mig som överenskommet. Det här är Maggie. Jaha, och du lever? Ja, man har i alla fall tänkt göra ett försök. Och du har att göra? Ja, det räcker. Det är full fräs. Du kanske redan har någon som... Nej, det är inte det, vet du. Aj, det. Men du sa att du... Ja, du ska inte tro att en annan inte kommer ihåg vad man sa. En kille med de rätta tackarna skulle jag behöva. Det är inte ett uttal om det. Men rakt på sak.
Du vet, tanten, hon gillar inte att jag håller ihop med det gamla gänget. Ja, men du var inte gift. Ja, det var hon som fick mig att hugga i och såg till att butiken kom igång igen, så. Ja, det är inte så jäkla lätt inte. Ja, du kommer själv att märka det. Ja, jag börjar märka det. Ja, det är väl ingenting att fundera på då. Ja, min man är så noga och principer är principer. Och för all del, det är ingenting att säga om det. Heders. Det var mycket bättre att gå på vägen. Nej, Maggie, kom nu. Vad är det för en hund? Den har följt efter oss hela tiden. Jag bryr dig inte om den. Det är för lömskt. Kom nu, Maggie. Nej, jag orkar inte. Jag fryser och det regnar ju som en gammal tokig. Den här gången måste du hinna med ditt tåg. Det var väldigt vad du är angelägen att bli av med mig nu. Ja, men det är ju för din egen skull. Om du hade lämnat mig i fred så skulle jag varit hemma nu, det skulle jag. Titt, Maggie! Tåget! Vad gick det för dig? Jag bryter benet och det är ditt fel alltihop. Rör mig inte! Jag vill ligga här och frysa ihjäl så kan du få det som du har ordnat. Nej, du har bara vrickat foten lite. Kom nu, Maggie! Jag avskyr dig, jag avskyr dig, jag avskyr dig! Ja, egentligen skulle man låta det ligga. Hunden! Hunden? Ja, hunden, jävla stackars hunden. Han kanske har blivit överkörd av tåget. Vad är det? Vad som du sa, det är något konstigt med den där jycken, hörru. Kom nu, Maggie. Kom nu. Nej! Hur känner du dig? Ja, det var en fråga. Du! Där borta skulle vi kunna ta in en vila. Kom nu! Hur känner du det? Det var fan vad det regnar. Det ser ut att vara en stadig och vinterbornas sak. Ja. Det kan vara synd om honom. Han kanske bara vill ha sällskap. Nu förstår du, så lägger du dig här ett tag. Och det här säger du ingenting om? Vad skulle du kunna göra åt den saken då? Det är rått. Sen kallare är än där ute. Man skulle förstås kunna elda. Så elda då. Ja, du förstår, det är bara det att veden inte är vår.
Ja, det vill säga lite ved kan väl inte spela så stor roll om man tar. Jag är hungrig. Jag har ju gått på en kaffeskvätt hela dagen. Sov nu. När man sover så känner man inte så mycket att man är hungrig. Då blir det väl alltid någon råd sen. David, det står ett skåp där. Ja, se efter i det. Folk brukar alltid glömma kvar konserver. Sardiner, David. Tänk dig sardiner. Det är nog låst. Skåp brukar alltid vara låsta. Du kan väl se efter. Kvickare, du har ju yxor. Nej, Maggie, du får inte be mig om det. Inte om det. Öppnar den stora dörren utan att jag bad om det, så kan du väl öppna den där lilla skåpen när jag ber dig om det. Ja, men Maggie, det är en helt annan sak. Du var våt och trött. Jag är säker på att det finns mat i det där skåpet. Ja, i så fall är det inte vår. Var inte vår ved? Maggie, jag kan ta dig in någonstans för att värma dig. Men öppna skåp, akta dig för det. Nej, du är så rädd för det där lilla skåpet så inte jag det. Du vet inte hur farligt det är med en sån där liten skåpdörr. Jag vet att jag är hungrig och vill ha mat. Släpp mig, gå undan. Maggie, hör på mig. Du frågade mig i morse vem jag var. Jag spar det där pratet till en annan gång, är du snäll. Nu vill jag ha mat. Maggie, jag har suttit inne. Jag har suttit inne ett helt år. Jag blev utsläppt i måndags. Och det var inte första gången. Det är därför du har så vita händer. Vem trodde du att jag var då? Någon förklädd kille från The Upper Ten. Sånt som man ser på bio, va? Men den här gången ska det inte bli som du tror. Jag är orolig, David. Det ska det inte vara. Var inte det. Jag ska nog hålla ord. Jag menar inte så. Men du har brutit upp den där dörren. Är det bästa vi ger oss iväg härifrån innan det kommer någon? Äsch, det kommer ingen. Inte så här års. Det kan gå någon förbi på vägen och titta hit och undra. Och alarmera polisen. Nej, Maggie. Nu ska vi stanna här. Och ska vi ta och titta efter vad som finns i det där skåpet. Vad skulle vi annars ta vägen i natt? Sen då? Imorgon? Det får vi se då. Jag kommer kanske olägligt. Jag visste inte att det bodde folk här. Ja, det är bara tillfälligt. Ute och ser på sommarnöjet. Ja, praktiskt liten sak. Skön att ha. Jo. Ja, du får bygga åt mig neröver. Jag såg att det lyste och tänkte jag kunde stå innanför ett tag och köpa en kopp kaffe kanske. Jag tror inte vi har något kaffe. Har vi det, David? Nygifta. Som sagt, vi kan inte stå till tjänst. Lite kaffe kunde ni väl få utav mig. Jag har det i ryggsäcken här. Det är bara det att vi inte är så förtjusta i kaffe och vi drack innan vi gick ifrån stan. Om en liten kopp kunde vi väl dricka i alla fall, David? Det är bara det att jag råkade få det med mig omalt. Ja, kvarn finns här ingen. Tafatt du, Egos. Du kan ju krossa det med en tomflaska. Ja, det finns inga tomflaskor heller. Tomflaska av någon sort har ni väl i skåpet där? Skåpet är tomt. Ja, men i smygen där då? Längst till vänster. Har du tittat efter där, va? Längst in till vänster. Ja, nog fanns det tomflaskor där när jag var här sist. Så det är liksom min stuga det här. Och om det inte finns något i skåpet så beror det på att det inte är första gången som jag har främmande här. Spring du, David, som kan! Maggie, ta ett lugnt. Det här ska vi nog svara för. Du ska få svara för det, min gosse. Vad är det med foten? Det var för den skulle vi tog oss in här. Det var jag som ville, jag nästan tvingade. Jo, det kan jag tänka mig. Men ser du, min flicka lilla, om det bara är foten det är frågan om, då tar man sig ner till vägen och vinkar på en buss. Gå ut.
slipper undan med villkorlig. Det är vad en sån där grabb kan behöva för att det ska bli fason på honom. Och du som är så ung ska sluta upp i tid med sånt där slarv. Ni vet inte vad ni har gjort. 2 år har ni skaffat honom minst. Han hade just kommit ut. Och vi som skulle börja ett nytt liv. Förbannat underligt sätt att börja ett nytt liv. Ja, det kan ni säga som har tak över huvudet och kaffe och bara ätit. Det är en förbannad gammal egoist, det är vad det är. Och jag ska sätta eld på eran kåk, eran ruttna gamla kolonistuga. Du, hur ska jag kunna veta att du inte ljuger då? Nej, intresserar mig inte. Ger iväg, annars skriker jag. Nu tar vi det lugnt, så blir det billigare. Jag får veta att du har rört Maggie så ska jag spöka för det här utom sommarnätterna. Gubbjävel! Jag ska hata igen dig! Det var ett missförstånd där, konstaplarna. Jag har ingen anmälan att göra. Ja, det vet du väl fan. Ja, gör som jag säger. Det var ett missförstånd. Släpp honom. Ja, ja. Det ska vara för att vi känner dig, Håkansson. Vad bor du? Jag har inte bestämt mig än. Jag ser på lägenheter, vet du. Jag får gå i min stuga. Ja, det är en bra kåk om man bara eldar ordentligt. Du kan få hyra den tills vidare. Ja, den kostar 12 kronor i veckan. Det har du råd med. Nej, jag har inget jobb än. Ja, jag kan höra det för nere i handelsträdgården. Han har svårt att få folk. Så. Är det inget jävelskap? Kan du inte betala så får du ge dig av. Jag hämtar hyran på lördagarna. Tjena. Vad säger du nu då? Är du fri? Ja visst, det står det. Alldeles fri. Släppte de dig? Ja visst. Det är en tokig jycke den där. Men han är bra. Ja, där ser du, det var som jag sa. Han vill ha sällskap. Han är ensam som vi. Det är säkert en polishund. Han biter bara poliser. Vad är det du har fått tag på? Det är den där mojen jag kastar på jycken. Är det en speldosa? Ja. Den låter lite vissen, men det är nog från början tänkt som en melodi. Kanske jag låter någonting någon gång. Ska du spara på den? Ja. Bucklig och rustig och jäklig med början till en melodi. Det var en prälle där borta på Stillut. Han talade om en melodi som hade kommit bort. Man var inte dummare än man begrep att det var oss han menade. Jag tycker vi ska spara den. Här ligger man skönt. Men imorgon då? Det får vi väl se då. Tåget! Vad är det med det då? Att vi inte har tänkt på det förut. Vadå? Din biljett. Vi kan ju få pengarna tillbaks. Vad kostar den? 29,65. Ja, men det är en hel förmögenhet. Du hade den i väskan. Är du säker på att du Ja, har den jag kvar? är säker på det. Nej, Lupli, du behöver inte se efter. Klart att vi måste se efter. Nej, den är inte där. Nej, den är inte där. Ja, men du sa ju att den var där. Det sa jag inte. Sa du inte? Jag sa att jag var säker på att jag hade den kvar, sa Ja, men jag. var är den någonstans då? Va? Gör du papiljotter av biljetten? Ja, det kommer man väl att få äta upp. Våran fina biljett.
Ja, den ska du nog få äta upp. Vad var det du ville ha? Sardiner. Duktig fin hund. Ska det där vara nödvändigt? Ja, ibland så. Det kan aldrig vara bra. Är du här? Ja, tänk att han gör det du. Du lät polisen inspektera lägenheten innan du flyttade in, så jag. Det är rätt. Ja, så du lag, märker du det du? Det är ni gubbar som bor på andra sidan vägen, va? Jag tänkte sticka upp till och hälsa på någon kväll. Men ni kan väl komma ner till oss? Ja, vi har det ju lite provisoriskt som det gärna blir när man har mycket att stå i. Man är ju borta hela dagen. Aj, aj du. Jag har lite ögonen på dig. Ja. Du är nog som du ska, du. Du, och vill du ha tidningen så kan du få en fritt och hemburen av en tjej som övervintrar alldeles bredvid oss. Så där kommer förresten. Hej! Hej, hej! Vad var de? Du kan gärna tunna ett exemplar i tryckeriet om månaden åt den här killen med, va? Du kan gärna, ja. Hanna Ledin. Tack. Hej, hej pojkar. Hon är en smula korthuggen, så. Men saken är diff. Är ni fler i gänget? Det är så att säga den fasta kärnan. Har det bra du? Ja, det är väl ingen som har sagt annat heller. Det där skulle ni ha tänkt på själva, gubbar. Det är att överväga fördelar och nackdelar. Osäker bransch. Ja, nu skulle man kunna försörja en trogen make alltid. Inte vilka jävla naser som helst. Det är vi som har organiserat hela det här distriktet. Han har ryckt upp hela jävla dörrhandeln. Så vi kan vara igenom en metod. Det är Maria Södra då. Just det. Affärerna väntar. Säg, be dosan motta det här som ett lite välkommen. Tack så du. Tack ska du ha. Så. Den här grunkan är till dig från grabbarna där borta. Vad är det? Det ser du väl, det är en råttfälla. Åh herregud, finns det råttor här? Var alldeles lugn du. Det är en ren prydnadssak. Men man kan ha ost i den ändå. Ja, det ser fint ut. Riktigt fint det gör det verkligen. Ja, här är också fint. Här är nästan finare. Tomater, det skulle man kunna odla hur mycket som helst. Vi skulle kunna sälja det dubbla. Folk är vilda i tomater. Ja, för fan. Tomater. Ja, men titta, det där är väl också fint va? Frukt. Det är framtiden. Frukt, sol och blommor. I synnerhet frukt. Passa på, eller nu se. Det här det är framtidens yrke. Och så propert sen. Oj, det är fint det var det. Riktigt fint det. Folk är galna i att bli slanka sen. Med vilda på tomater. Tomaten innehåller allt. Det skulle kunna bli en nyckelindustri det säkert. Bara inte landet översvämmas utan en massa jävla bananer sen. Fy vad det är varmt. Ja men fan, det blir snö. Jag sticker ner på Port Arthur och får en biffstek. Var är min man? Han har rest till stan i affärer. När var det? Strax före 12. Jaha, jag kan tänka mig det. Vad kostar hyacinten? 3 kronor. Vi för väl upp alla poster ordentligt. Ja då, varenda krona. Här i huset har vi byggt upp vårt välstånd även på öronen. Men ni kanske inte är vana att räkna med mindre värden än kronor.
De där blommorna som Lindell hade med sig hem igår kväll, var det en sändning? Nej, det var några blommor som jag tog hem. Så? Ja, de var lite vissna. Ja, de brukar man sticka in bland de friska. Ja, vi gör vad vi kan, men Andersson hade ingenting emot det. Herre Andersson. Ja, hur som helst så hade han ingenting emot det. Visste han om det där igår kväll? Nej, visserligen inte. Ja. Det var bara det jag ville veta. Det är vår dotter som har sin pianolektion. Ja, den där biten verkar inte lätt. Det drog ut lite på tiden. Lindell kan gå till lunch. Eller har du någonting emot att han går till lunch, Elise? Passar mig utmärkt att Lindell nu går till lunch. Ja, ta min cykel så går det fort här. Jag tror det blir snö. Hur vet du att han överhuvudtaget kommer tillbaka när han väl sitter på cykeln? Han bor ju där borta. Vår fina antika kaffepetter, mammas ögonsten, släktens klenod, försvann samma dag han kom hit. Hur förklarar du det? Jag förklarar inte det alls, för jag tror inte att det är han. Jag säger det, att jagar du bort det här biträdet också så... Vadå? Ingenting. Han kommer att dra iväg med allt vad vi äger och har. Jag tycker inte om den där karln. Han är pålitlig. Men vänta. Upplysningar är på väg. Jag ska nog ta reda på vad han är för en. Det finns möjligheter. Han är pålitlig. Jag vet nog på vad sätt han är pålitlig. Vänd dig om. Fara iväg och lämna butiken vind för våg. Andas. Tomater kan rädda dig. Stinker ju, karl. Egentligen skulle vi ha en gran. En liten en att ställa på bordet. Du vet, vi skulle se på pengarna, inte vara sentimentala. Jag vet. Håkansson ska ha sitt och honom vill jag inte be om anstånd. Ja, jag vet. Och förresten så är det för sent att köpa. Att köpa, ja. Ja, hur menar du vi skulle göra då? Det brukar bli granar över. De ligger kvar. I år skulle det bli väldigt många stora. Ja, men det är att ta. Det är det? Ja, det är stöld. Det är det inte. Det är att rädda dem från sopstation. Ja, men kära Maggie, om alla skulle... Nej, jag tycker inte om det. Ja, det är bara det att det skulle de inte. David. Tyck om det. Nej, absolut inte. Ingen har tänkt på det helt enkelt. Men delar året med 13 istället för 12 så blir det jämnt 28 dagar varje månad. Det ska inkomma med till Kungliga Vetenskapsakademin nu på nyåret faktiskt. Intressant för det. Vad ska nu det vara nyttigt för? Jo, om det ändras om till 28 dagar varje månad så betyder det att varje dag alltid infaller på samma dag varenda år. Varje dag på samma dag? Ja, det ligger ingen klöver i företaget, säger stålvispen. Men det är det att man skulle förvärva medborgerligt anseende. Ja, jultomten! Man kommer från julmarknaden på Stortorget, förstår ni. Hur fan vad man skulle säga nu då? Finns det snälla barn här? Ska det vara en liten julklapp kanske? Fast det är nyårsafton. Ja, tack snälla jultomten. Toppen då. En radio. Den är så liten så. Den går ingen vidare. Men den hörs ju. Herre du, var har du fått den ifrån? Fått? Ja. Man får ingenting, gosse. Man förvärvar. Tänk en radio. Ja, jag skulle ju bra gärna vilja veta förstås. Ja, det fru lilla, man är väl inte jultomte för inte, eller? Hörs någonting? Gott nytt år. Och åter önskar vi ikväll varandra ett gott nytt år. Ett gott nytt år. Titta David, stjärnan. En stjärna är allt fint sällskap, tycker du inte?
Och så är det ett nytt år, Maggie. Det går uppåt för oss. Vi börjar få det som andra människor. Vi betalar för oss och vi har mjölkräkning och vi får skatt, förstår du. Både kommunalskatt och kronoskatt. Och sen, nu i februari, så måste jag deklarera. Ja, för ett par månader sedan hade vi ingenting. Nu har vi till och med skulder, precis som alla andra människor. Ja. Maggie, jag har tänkt på en sak. Om vi skulle slå till, om vi skulle gifta oss, så kan folk inte säga någonting. Vad gick det, Maggie? Ingenting. Ja, nu kunde vi egentligen sluta att följa historien om David och Maggie. Men det finns ett par hakar. Varför vill inte Maggie gifta sig med David? Och så är det en sak till. Jag tänker på trädgårdsmästaren. Har ni någon känsla av att han och David går riktigt bra ihop? Ja, det var ju mest frun förstås. Och så det här med radion och kaffepetten och en del annat smått och gott. Jag begriper inte att inte David kan tänka sig för. Eller Maggie. Ja, allting har kanske gått för bra hittills. Tja, man vet inte. Man vet inte. Men man får väl se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hördu, David. Ja. Jag har ett förslag att göra. Vi ska ta och köpa den här stugan om. Köpa stugan? Nej, ni skämtar, Håkansson. Jag begär inget opris. 1000 kronor. 1000? Ja, ni måste inte veta vad 1000 kronor är, Håkansson. 1000 kronor är vad du ska betala mig. Var får du en lika billig lägenhet ifrån just nu? Och de tar upplysningar på sina hyresgäster. Tar jag upplysningar, ja? Nej. Jorden, där får du hyra utav stan för 20 kronor. Men du ska bestämma det kvickt. Ja, men om vi inte vill eller kan? Då får ni gå dit varifrån ni kom. Jag tycker jag Håkansson har kunnat sagt redan från första början. De har det som hyresgäst, det var nog aldrig min mening. Nej, det är mot lagen dess. Bo själv i en sån här stuga, det får man, men inte hyra ut. Fast jag var ju tvungen att låta det bo lite för att få det på kroken. Var ska vi ta 1000 kronor ifrån? Ja. Säg att du ger mig 25 kronor i veckan i avgäld, så är klabbet dit på mindre än ett år. Och här finns frukt att få, härlig frukt. Och blommor, unga frun, blommor. Och potatisen är utemärkt. Mjäll och fast i skalet. Ja, du ska få sättpotatisen till mig. Ska vi skriva? Ska det skrivas? Ja, sedan när jag har det på pappret, då har jag det fast. Då kan jag följa efter det på varenda arbetsplats om det skulle behövas. Men det kommer inte att behövas. Du hör till den sorten som betalar. Ta hit pennan. Du ska inte skriva på, David. Du ska inte skriva på, inte just nu. Ja, är det så det inte passar så... Du ska tänka dig för. Är det de där 13 kronorna i veckan mera som du är orolig för? Nej, det är inte det. Ja, men vad är det då? Vi kan inte släppa det här så här utan vidare. Men du ska inte skriva på. Då kommer vi inte längre då. Den här gången. Nej, jag har dem som väntar på mig där hemma. Var fanns den? Ute på fältet.
barnbarnen. Den gången. Barnen flyger ut ur båt. Innan man vet ordet då är de borta. Barnbarnen skjuter upp. Innan man vet ordet då är de små händerna smala och knotiga. Främmande människor. Borta allihop. Som hederligt folk får ni se till att vara iväg imorgon bitti. Tack i alla fall, herr Håkansson. Det var den första jag slog i. Jag tog den av skålvirket från ett bygge på Åsegatan. Den sommaren. Du ska inte tacka mig. Jag tänker alltid på vad jag gör. Hur har du det med dina skor? Jo tack, de lagar du alldeles nyss. De är bra. Bäst att se till att få det här grejat nu man ska ut och luffa igen. Maggie, varför vill du 1-3 inte bo här? Jag vill bo här med dig. Vill du? Jag tyckte inte att det lät så nyss. Jo, jag vill det. Nu vill du, men begrep du inte vad Håkansson sa? Det är någonting du måste veta först. Jag är med barn, David. Jag var med barn redan när vi träffades. Vad i helvete säger du? Jag var med barn redan då. Jag borde ha sagt det med detsamma. Ja, det borde du förbanne mig ha gjort. Nu är det i alla fall sagt. Jag vill inte att du ska binda dig vid något för min skull. Det var därför jag inte ville att du skulle skriva på. Vad var det för en grabb? Honom behöver du inte vara svartis på. Kommer inte ens ihåg hur han såg ut. Det var i höstas, på Grönan. Efteråt vi gick ut i skogen. Jag kan inte förstå att det var jag. Och du känner honom inte ens? Du följde med honom, gjorde du? Följde jag inte med dig? Har du någonting att beklaga över? Jag vill inte ta hand om hans förbannade unge. Begriper du? Jag har inte tänkt vid om det. Men du låter bli att förbanna barnet. Vad är det med dig? Är du sjuk? Sjuk? Vad är det? Jag har ont. Jag blundar. Jag ser de vackraste färger. Kanske äter något? Äter?
Det är ett trevligt ställe det här. Lugnt och trivsamt. Du hade jobb. Och du hade mat och du hade en säng. Du hade en flicka som det säga vad man vill vara någonting visst med. Men det är självkänslan förstås. Hörru du, en annan gång va? Visst, visst. Det är ju så förbaskat invecklat. Men en sak känner du till. Du såg honom nyss. Ensamheten. Akta dig för den, David. Akta dig för att bli ensam. Så, är det du? Ja, du kan stiga in. Ja, de är inte farliga. Det är egentligen bara den stora där som är lite ondsint. Du har tänkt på saken. Ja, jag har tänkt på saken. Och du bestämmer dig. Ja, jag bestämmer mig. Ja, jag visste nog det. Men det är rätt. Man ska alltid tänka sig för. Man ska tänka sig för mycket noga. Sitt. Och här har vi alltså pappret. Du ska skriva där. Men läs igenom den noga. Alltid tänka sig för. För när det är skrivet så är det skrivet. Det brukar vara vanligt att bekräfta köpet. Men du kanske inte nyttjar starkt. Nej, jag tror inte det. Säger ingenting om det. Du tittar på mina fotografier. Med mina hustrur. Det är barn när de var små. Det är barnbarn när de var små. Kläderna är olika. Kläderna växlar. Men barnen är lika. När de är små. Bor du här alldeles ensam? Jag är inte ensam. De här väntar på mig. Jag köpte den här lägenheten 30 år sedan. Under förra kriget. Den är min. De kan inte kasta ut mig. Jag ska bli mycket gammal. Jag ska överleva dem allihop. Jävlarna. Nu kan det gå.
Se där. Du kommer sent. Ja, jag blev lite försenad. Jag köpte en aftontidning om det är någon som vill läsa. Ståtligt. Vad skulle nu det tjäna till? Titta, nu börjar han glufsa i sig serierna igen. Det är otäckt att se honom. Han får se till att komma iväg. Så bråttom är det väl inte? Nej, så bråttom är det väl inte. Vad sparkas du för? Du, det är väl inte så att du är dum mot bönan? För är du dum så är du ingen riktigt intelligent kille. Jag var dum, men det är över nu. Maggie. Alltihop det här är vårt. Killen är välkommen därför att han är din. Och imorgon går vi till pastorsexpeditionen och tar ut lysning. Prästerna det där. Ja, det är väl det. Jag har aldrig sett några. Utom den som vi hade där hemma och han gick omkring som en bonde. De har nog bra betalt. Det är förstås det att de har ett väldigt ansvar. Jaha, vem var det nu? Hur var det här då? Jo, vi hade tänkt ta ut lysning. Betyget finns väl med? Ja då. Ja. Varsågod. Ni tänker bosätta er i församlingen? Ja, vi bor i församlingen. I kolonilott 155. Vänta lite nu. Ni bor där bägge två. Ja. Ni sammanbor med andra ord med er fästmö. Ja. Så vitt jag kan se är ingen av er skriven i församlingen. Ja, skriven. Nu var det förstås närmast... Lysning ska äga rum i brudens församling. Varför det? Varför det? Ja, är det nödvändigt? Ja, fröken kan förstås skicka betyget till mantalskontoret och uppge nya adresser. Så meddelar de Furusele och meddelar Ross och så får hon tillbaka direkt från dem och kan komma hit med. Och så lyser vi. Det tar lite tid. Men er fästman måste i sin tur också begära flytt. Ja, det där låter ju väldigt krångligt förstås. Det är inte så krångligt, min gosse. Det tar alltid sin tid när man inte håller papper riktigt aktuella. Sina papper, de ska man alltid... Hur lång tid tar det? Det är så att... Jag förstår. När ska det ske? Någon gång i april. Det ordnar sig säkert. Men vänta lite nu. Vad var det ni sa att ni bägge bodde? Kolonilott. Ni bor alltså i den till lotten hörande lilla stugan. Ja. Kan det vara nyttigt för en kvinna som är i det tillståndet? Ja, det har vi inte tänkt på förut. Men det måste ni göra. Ja, men det finns inga bostäder. Det finns upptagningshem för unga mödrar. Det vill jag allvarligt lägga er på hjärtat, mina vänner. Vänd er redan idag till församlingsdiakonissan. Annars tvingar mig min plikt att anmäla kolonilott 155 för socialhjälpen. Kan man tvinga oss till det? Det är allt frågan man inte kan det. Ja, men då blir vi ju skilda från varandra och David måste vara ensam. Det är mina kära vänner. Ja, jag säger det inte som en förebråelse. Skulle ni ha tänkt på lite tidigare. Diakonissan träffas alla dagar mellan 12 och 3, utom tisdagar, torsdagar och lördagar.
Gick de ifrån dig? Jag är glada för att vi skulle gifta oss, verkar de inte. Han var nog snäll. Det är inte sant att människor är snälla. Hårda och hjärtlösa och jävliga är de. De vill varken veta av dig eller mig. Varför ska allting vara så krångligt? När man vill inordna sig, när man vill vara som en av dem. Trivs folk med att vara så där krångliga? Men vi ska inte krusa dem. Men du, David, på ett sätt så hade han nog rätt. Kanske inte är så bra för mig att bo där ute just nu. Har du tänkt på det? Ja, jag har nog tänkt på det. Men jag har inte velat skilja sig från dig. Jag har inte velat vara från dig. Ja. Bäst att göra slag i saken på en gång. Snart kommer du hem, Maggie. Då ska vi sitta utanför i solen allihopa. Det blir en sommar det. Vi ska ta vara på varenda vacker dag och de regniga med. Och vi ska inte sova, inte för mycket. Låter bra, David. Låter alldeles för bra. Är du trött, älskling? Det är snart över nu. Så roligt att höra dig berätta hur det är där hemma. Att du har en bra hjälp. Ja, då, allting är så bra, det är så säkert så. Och trädgårdsmästarens? Du har inget ont av dem? Trädgårdsmästarens, vad skulle de vilja ha oss? Vi har väl inget otalt med honom. Förresten ska jag säga det att det är en riktigt hygglig karl. Det är förstås hon som är lite jäklig. Du tycker inte om att vi har det bra? Just nu tycker alla om att vi har det bra. Och nu har vi det bättre än någonsin. Jag trodde inte det var någon hemma. Nej, jag förstår det. Det såg så ut. Spaden, var det inte det jag visste, va? Här har jag den, här är tjuvgodset. Min hustru, hon har misstänkt hela tiden. Spade som spade, de är lik varandra allihop. Den där har de lånat. Mina spadar är inte lika andra spadar, kom ihåg det. På mina är det inbränt ett A. A som i Andersson. Är det? Nå, fanns det något A? A som i Anderssons inbildning. Det är mina verktyg. Jag har själv brutit hit dem. Eller kanske han tror att jag också har stulit dem. Nej, snälla rara fru Ledin. Det är ingen som har misstänkt fru Ledin för att stjäla inte. Vad är det där för några? Har ni en liten dotter? Ja, det har jag.
Ni får en ballong. Ni är säkert en god människa. Kommer i alla fall att hålla ögonen på det här stället. Kom ihåg det. Det var ingen god människa, fru Ledin. Nu bär ni inte hit mer, för då svarar jag inte för hur det går. Är det skick och fason att jag, en kristen människa, ska behöva störa och spela den gemenaste komedi? Och nu bär ni inte hit. Ja. Förstår du det här, Stålvis? Inte alls. Det är hårda ord. Det här är min spade. Och det här är Anderssons. Är den igenkänd? Så att om vi har och någon annan inte har, så ska vi då bara stå och se på. Kom. Aha, låter det så, låter det så. God morgon, god morgon. Morgon. Måste det hänga i med munterheten? Ja, här är fint. Här är fint. Här ska vi ha tomater. Våra allra bästa tomater ska vi ha. Ta och väg upp och rada upp 3 pyramider. Och så flytta undan potatis, va? Ja, de här pelargonierna, de tar vi 3,50 för. Och de där kostar... Det ska jag ta efter. Det var så sant. Var det något ärende? Nej, min fru hon kommer strax ner och jag ville bara säga Lindell det att vad som än händer och sker så har jag personligen ingenting emot Lindell. Men det måste finnas vissa principer i affärer. Som sagt som var, det måste finnas principer och hörsel. Vi har fått vissa upplysningar om Lindell. Ja, vi har skaffat oss vissa upplysningar om Lindell. Eftersom Lindell själv har varit så förtegen. Ja, det man frågar mig om svarar jag på. Det är inte vad vi kallar för ärlighet och uppriktighet i det här huset. Var vistades Lindell innan han började här? Ja, det är Andersson kunde ha fått reda på första dagen om Andersson hade frågat. Herr Andersson. Ja, hur som helst så hade det bara varit att fråga. Det har kommit bort vissa saker och ting här i huset. Det var inte roligt att höra. Också andra personer här nere klagar över att det kommer bort. Jag hoppas att ni förstår. Just det. Så var det en sak till. Och det är fortfarande tal om principer. Nej, låt mig. Nej, låt mig. Ert privatliv är er ensak, men inte i vilken utsträckning som helst. Ni bor ihop med en kvinna. Ja, det gör väl Andersson med. Tyst! Nu talar jag till er som styrelseledamot i Trädgårdsstadsföreningen och vi vill inte ha vår trevna kolonibebyggelse förvandlad till ett slumområde och hemvist för alla möjliga lösa existenser. Vi vill se folk omkring oss av annan sort. Folk med ordnade förhållanden och med principer. Ja, med dem passar naturligtvis inte vi ihop. Och ändå, så när jag fått papper på att jag köpt och äger kolonistugan så skulle jag också rätt att bli medlem i Trädgårdsstadsföreningen. Äger? Var inte rädd, jag vill inte. Även vi som har våra oordnade förhållanden har sina principer. Håll fast i drivbänkarna, Andersson, så jag inte bär bort dem. Anderssons handelsträdgård. Ja, ett ögonblick, han är just här. Vet du det? Det är från barnbrukshuset. Vad är det som har hänt? Inte så sorgligt. Så, Kerstin. Denna förbannade elefanttambo! Barnedövar! Det är en mycket svår etyd. Jag lärde mig aldrig spela det. Det är min ambition att mitt barn ska kunna den.
jag vet. Den förbannade barnet, det gjorde jag. Den förbannade ungen, sa jag. Jag ville inte ta hand om hans förbannade unge. Precis så, sa jag. Är du inte nöjd nu då? Det gick ju som du ville. Ville? Åh jo. Lite ville du nog. Erkänn det. Det kan ju hända att du hade kommit att tycka om barnet. Hade du väl? Men nu har ju allting blivit på ett annat sätt därför att barnet är dött. En sån tur du har. Jag förstår inte vad du menar. Just så tänkte du. En sån tur. Du blev nog ledsen. Men lite belåten är du nog också. Längst inne. Om du ska vara ärlig. Nej, bara Maggie klarar sig. Säg, tror du att Maggie klarar sig? Gå inte, gå inte. Säg, tror du att Maggie klarar sig? David. De sövde mig. Doktorn är inte alls orolig för dig, Maggie. Du säger ingenting om det som jag vill veta. Doktorn sa att vi inte skulle vara ledsna. Han sa att det hade ingenting att göra med att vi hade bott där ute. Han sa att det var en sak som ingen kunde hjälpa, att det säkert skulle bli bättre en annan gång. Maggie, han sa att vi inte skulle vara ledsna alls. Nej. Du blir snart frisk igen, Maggie. Och så håller det på att bli sommar. Maggie, säg någonting. Och ligg inte så där och bara titta bort. Det är så underligt. Förr när han var inne till mig så levde han ju och rörde sig. Var är han nu? Vi får inte tänka på det. Nej. Nej, vi ska inte tänka på det mer. Du finns i alla fall kvar. Nu har du fått någonting att leka med, va? Det gillar visst alla karar. Att sopa ihop en liten hög och tutta på. Men i lilla eld har ingen kamrat. Antingen så är vi tidiga eller också är folk sena. Det är jämbommat överallt. Har du tänkt på det? Nej, jag har inte tänkt på det förut. Där borta röker det. Det kanske är några som har det som vi. Och David. Man blir så ivrig då. Och det har varit som en dröm hela tiden. Ända sedan jag kom tillbaka. Och det är som en dröm nu. Och allt det här är vårt. Hela sommaren ska det växa. Jag vill att det ska växa någonting inom dig också, Maggie. Det vill jag mest av allt. Jag med. Här ute. God dag. God dag. God dag. Detta är David Lindell, tomtlott 155. Det stämmer. Det är ett papper som skulle skrivas på här. Jag har sökt herrskapet så många kvällar. Vad var de? Ja, det är en ren formalitet alltså. Den förra ägaren, byggnadsarbetare Per Håkansson, meddelade mig att ni hade köpt stugan av honom, att jag skulle vända mig till det. Stämmer? Vad är det för papper? Området ska planeras. Staden ska bygga 567 nya eldstäder och har sagt upp tomtlotterna. Det visste ni. Det stod i tidningen för länge sedan. Vad är det ni säger? Var det så att ni inte uppfattade? Ja, men stugan är ju vår. Visst, det förstår jag så väl. Precis detsamma som byggmästare Håkansson. Det är därför jag kommer hit nu. För att få pappret påskrivet. Stämmer alltså? Ja, men ni kan väl inte köra ut oss i stugan som vi har köpt? Då har vi blivit lurade, Maggie. Då har Håkansson lurat oss.
Men jag förstår inte. Ja, men vad ska vi ta vägen då? Ja, det är en sak som jag inte har med att göra. Om ni skriver på det här packet... Ja, men kan vi inte få uppskov? Åtminstone över sommaren. Nu har vi ordnat och planterat allting. Kan verkligen inte hjälpa det. Jag skriver inte på. Skriver ni inte på? Jag nekar att flytta, begriper ni. Vi får ta hit poliser och kasta ut oss med handkraft. Ja, men förstår ni inte? Vi vet ju inte vart vi ska vända oss eller någonting. Kan inte ni hjälpa oss? Ja, snälla lilla frun, det enda jag har med den här saken att göra är att försöka få makens namnteckning på det här pappret. För övrigt angår mig saken inte. Nej, det angår inte dig, din förbannade byråkanin. Du skiter i hur du går för Maggie och mig. Du är så in i helvete upplåst att jag skulle tappa det på lite luft. Låt bli honom, David, låt bli! Tänk på vad du gör! Tänk på vad du gör! Akta dig, gosse, vad jag tänker. Men det här besöket ska du inte glömma, för nu ska jag planera dig. Stå mig inte! Ta dig glasögonen så ska jag klippa till dig. Nej, jag ens inte. Morsan din skulle kanske inte känna igen det utan skyffla ner det i sopnedkastet om hon hade storstädning. Ni heter David Lindell. Tomtlott 155. Ni har hotat mig med misshandel. Det här blir inte roligt för er, må ni tro. För er då. Den där fröken där borta. Det här ska du få sota för! Proletärbuse! Kändes det skönt? Ja, det gjorde det. Jag tror förbanne mig jag skulle kunna göra om det. David, ska vi försöka att smita? Det känner inget till. De får du i alla fall tag igen. Så då går jag fram bara. Och så var det polisprotokollet, ja. David Lindell är född den 14 juli 1918, enda barnet till diversarbetande Egon Lindell och dennes hustru Gerti. I stort sett saknas upplysningar om hans barnaår. Det enda man vet är genom hans egna berättelser och ett polisprotokoll från den 16 maj 1923 som talar om en misshandelshistoria i den Lindellska lägenheten. Kan Lindell säga något om den episoden? Nej. Aha. En tid därefter, den 19 september, dog Lindells far och hustrun tvangs att dra sig fram på olika sätt. Enligt Lindell tog hans mor emot inackorderingar. Varför så inackorderingar det var fråga om är naturligtvis svårt att säga. Ja, det kan man nog tänka sig. Lindell gick ut folkskolan och började på maskinfirma. Berätta med egna ord. Ja, sen jag gick ut folkskolan så började jag på en maskinfirma. Ja tack, det har vi redan hört. Sen slutade jag på maskinfirman. Varför det då? Ja, det kommer jag inte ihåg. Jaså, ni har glömt det. Efter avslutad beredskapstjänst tycks Lindell inte gjort några som helst ansträngningar att återgå till ett ordnat liv. Är det sant? Ja, jag antar det. Varför det då? Ja, jag tyckte inte att det tjänade någonting till. På hösten 42 sammanträffade ni med cykelrepaраtören Folke Törnberg. Ja, vi kände varandra förut. Jag sa till honom att vi skulle göra ett inbrott och så gjorde vi ett inbrott i en kiosk. Den gången fick ni villkorligt, men det avskräckte tydligen inte. Jag tyckte inte att det tjänade så mycket till. Det var en egendomlig motivering. Tycker ni? På hösten 44 åkte ni fast igen. För inbrotten och försvårande omständigheter. Stämmer det? Ja, jag antar det. Ja, ni får försöka svara hövligt. Ni gjorde inbrottet tillsammans med Törnberg den här gången också. Vill ni vara snäll och svara? Ja. Således förverkade ni den villkorliga domen. Därefter har av polisen följande personer hörts. Ja, jag blev ju lite illa berörd förstås, för en annan har ju börjat med ett hederligt liv och inte har någonting att göra med de gamla kompisarna igen. Men så kom frugan och sa att man måste hålla på sina principer. Ja, så gick Lindell och bönan därifrån. Och så lät jag dem bo där av hygglighet. Ja, har inget personligt emot dem. Men upprutet var det ju lite här och var. Ja, tomater, ja, det.
Saken var den så att han kom och sökte anställning hos mig och han sa inte ett dugg om vad han hade varit för någonting förut. Nej, det gjorde han inte. Nej, och det är ju så ont om arbetskraft och vi kom oss inte för att be att få se på något betyg. Nej, men några dagar efter som han kom i huset så försvann i alla fall våran fina kaffepanna. Ja. Just den som vi har fått identifiera. Ja. Det var inte bara kaffepannan inte. Nej, det var en massa andra saker också. En spade till exempel. Det är ingen människa som vet vad den är nu inte. Och så ett par baskor och det var mycket annat också. Men jag får säga min mening så det är inte rådligt. Nej, det är inte rådligt. Det är inte rådligt. Skulle ni vilja upplysa mig om var Lindells flitpengar tog vägen? Han hade ju 200 kronor när han lämnade fängelset. Ja, det här är bara en liten detalj, men den kan ha ett visst psykologiskt intresse. Nej, jag vet ingenting. Hon vet ingenting? Hade han inga pengar på sig när ni träffade honom på centralen den där kvällen? Det var en dollar reserven förstås, men det var bara 5 kronor. Hade ni aldrig träffat Lindell förut? Nej. Och ändå tvekar ni inte om att följa med honom till hotellrummet? Nej, vad skulle jag göra? Det är så sant, vad skulle ni göra? Det är så riktigt. Visste ni om att ni var gravid när ni träffade honom? Jag hade förstått det ett par dagar innan. Det var därför jag ville resa hem. Vem var far till barnet? Det vet jag inte. Nej, visst är det sant. Ja, förlåt mig. Det är sant. Det visste ni inte. Nej. Nå, kände ni till att er fästman, eller vad vi nu ska kalla honom för, hade suttit i fängelse? Fick jag veta nästan med detsamma. Var vänlig och svara högre. Det fick jag veta nästan med detsamma. Mm. Och ändå tvekade inte om att följa med honom. Nej. Kände ni till att han brukade stjäla saker och ting ibland? Som till exempel den här kaffepannan. Han har inte stulit någonting alls. Vi fick de där förbannade grejerna. Vem då av? Ja, vi säger väl att ni har fått den av någon vänlig, okänd person då. Tack, det var allt. Nej förresten, det var en liten fråga till. Ni försökte inte göra er av med barnet. Hör ni inte att jag frågar er? Är det ingen som kan be den där runda jäveln och hålla käft? Vittnesförhören fortsätter. Varsågod. Svaranden utföll i otidigheter och övergick så småningom till brutal misshandel. Jag är upprörd, förvånad och ledsen. Jag är ledsen. Jag tyckte det var 2 sympatiska unga människor. Men jag tänkte de hade säkert svårt. Den unga kvinnan är till och med omständigheter. Kommen till mig som arbeten är betungade. Ja, det var verkligen så stimulerande att få tala riktigt varmt ur hjärtat till de 2 unga människorna. Men plötsligt så sprang de sin väg. Jag stod helt bestört och såg efter dem. Och då måste jag till min sorg bekänna att den unge mannen vände sig om och såg hånfullt på mig. Vi har framför oss 2 unga människor som helt säkert haft möjligheten att skapa sig en visserligen torftig men dock respektabel utkomst. En enkel men framförallt hederlig ställning inom vårt svenska samhälle. Men de har helt enkelt inte velat. Med en skrämmande brist på ideal, känslolösa, likgiltiga för livets och samhällets elementäraste lagar, har de som vattendjur helt enkelt drivits med strömmarna. Drivits av sina lägsta instinkter och av sina primitivaste behov. Utan varje tanke på att bygga upp någonting för framtiden. Utan varje tanke på att uträtta en samhällsnyttig gärning. Jag anser att samhället har skyldighet att skydda sig mot dessa individer. Lika väl som samhället har skyldighet att skydda dessa unga människor mot sig själva. Det är vår plikt som kristna, humana, upplysta medborgare i ett demokratiskt samfund. Herr ordförande. Försvarsadvokaten, varsågod. Vad är det där för en? Ja, det finns någon som vikarierar. Jag har aldrig sett honom förr. Men det har jag. Jag vill bara med ett par ord komplettera åklagarens framställning. Först har vi Davids flitpengar som förslösades på 4 dagar utan att han vet vad det tog vägen.
Det var en dålig start, det erkänner jag. Vi är ansvarskännande människor, jag menar åklagaren och pastor Berg och jag själv och herr Andersson skulle aldrig förskingrat våra pengar i en kritisk situation. Sen på torsdagskvällen träffades David och Maggie och beslöt att tillbringa natten tillsammans. Att Maggie inte hade några pengar och att ur hennes och Davids synpunkt föreföll praktiskt att hyra ett dubbelrum för de där 5 kronorna som var över på Davids besparingar. Det hör ju egentligen inte till saken. Pastor Berg eller jag skulle aldrig kunna komma på en sån idé som att tillbringa natten tillsammans med en vilt främmande flicka. Eller hur, pastorn? Jag delar också helt och fullt åklagarens indignation över att David och Maggie dagen därpå uppsökte Folke Törnberg, Davids gamla kompanjon, för att börja på ny kula hos honom. Redan det att börja på ny kula måste ju vara någonting suspekt, eftersom en kula alltid är någonting opålitligt och labilt. Ja, så har vi det beklagliga inbrottet. Jag ursäktar ingenting. Jag fördömer det lika intensivt som åklagaren. Men han glömde ett par små detaljer. Det var kallt och det regnade. Maggie hade vrickat foten och varken hon eller David hade några pengar. Ja, en hederlig människa skulle naturligtvis i alla fall inte handlat på det sättet. Han skulle ha sökt upp någon prästgård med en förstående prästfamilj. Eller också skulle han övernattat under bar himmel. Full förvissning om att bara man handlar rätt så ser nog den gode guden till att man inte får lunginflammation och dör. Jag protesterar mot försvarsadvokatens ironiska framställningssätt. Då har jag ett annat sätt. Jag har också ett vittne. Fru Hanna Ledin. Jo då, de som lånade de där grejerna och andra saker med förresten, det var nog de där båda nasarna det. Och får jag bara säga en sak så tycker jag att det var dumt gjort utav Maggie och David att inte tala om det. Om svararen och hans fästmö inte har tillgripit de där sakerna så har de i varje fall förvarat tjuvgodset. Det var i så fall omedvetet, för jag sa aldrig något åt dem. Visste ni då att de där figurerna brukade stjäla saker och ting? Ja, det kan väl hända att man hade sina små aningar. Ja, men varför anmälde ni inte det för polisen då? Det är väl inte min sak heller. Är det inte er sak? Skrik inte så in i helskotta, jag är väl inte döv heller. Rände ju förresten 2 bylingar omkring dagen i ända där ute. Bylingar? Jag sköter mitt och de sköter sitt. Det ska vara tyst i rättegångshallen. Tack så mycket, fru Ledin. Tack. Och jag ska bara be att få säga en sak till medan jag håller på. Jag ska bara be att få säga det. Att om en annan, eller vilken som helst, vore tvungen att sitta där de där stackarna sitter när ni sätter igång med eran spaghetti, så vore man nog bovar och banditer lite var innan ni hade hunnit till hälften. Ja, jag ska sätta mig. Åklagaren höll ett lite improviserat förhör med svarandens fästmö. Därvid framkom att hon hade ett barn med en okänd fader. Det var ju så? Ja, det är alldeles riktigt. Så vitt jag kan förstå så visste David om detta barn. Men det bekom honom ingenting. Vad vi har att hålla oss till är att han trots detta tog Maggie med sin pastorsexpedition för att ta ut lysning. Det var ju så, pastor Berg. Vi visar stor tolerans på sådana punkter, men vi kräver att pappren är i ordning. Vad anser åklagaren om ett sådant handlingssätt? David vet att Maggie har ett barn med en annan. Ändå köper han ett hem till sig och henne och vill gifta sig med henne. Ja, det där har inte alls med saken att göra. Här är det fråga om misshandel av en stadens tjänsteman. Ja, en sak borde han onekligen veta. Och det är att det lönar sig föga att slå utmätningsmannen eller exertetsmannen eller skattemasen på käften. För försvinner en tjänsteman så dyker upp 10 nya istället. Får jag förresten fråga herr Purman om ni var särskilt tillmötesgående? Jag var varken tillmötesgående eller ovänlig. Jag sa bara som sanningen var. Den saken angår mig inte. Den sorterar inte under vår avdelning. Nej. Just det. Ni sa det angår mig inte. Kom ihåg det, David. Man får aldrig bli förbannad på människor som säger det angår mig inte. Och ännu mindre får man klippa till dem. Det enda man kan göra är att själv säga
Det angår mig inte. Det är det den här historien handlar om. Den handlar om två människor som förut har sagt ingenting angår oss. Därför att andra människor har sagt till dem, ni angår oss inte. Å andra sidan har vi deras kärlek till varandra. Deras vilja till anpassning. Deras tafatta men dock försök att infoga sig i samhället. Det bör räknas dem till godo. Det har snackats så väldigt mycket om oss, både för och emot oss, men det var inte det jag ville säga. Jag ville bara säga det att Maggie och jag, vi älskar varann och vi vill gärna börja om från början igen på ett bättre sätt. Och om det kan hjälpa något så vill jag be om ursäkt. Jag vill be herr Purman om ursäkt för att jag klippte till honom. Jag vore så väldigt tacksam om jag slapp komma på fängelse igen. Det var bara det jag ville säga. Rätten avträder för enskild överläggning. Frikännande. Gratulerar till frikännandet, får man väl lov att säga. Och nu ska vi tre tala affärer. Du visste att området skulle planeras. Ja, men inte att det skulle ske i år. Så långt borde du också ha tänkt. Inte i helvete tänker jag på det. Ja, men det ska man göra innan man skriver på. Alltid tänka sig för, sa jag inte det kanske? Och nu är det här för att hämta veckoransonen. Men du får ingenting, begriper du? Jag har det här lilla pappret. Jag kan följa efter dig överallt. Ja, då ger jag mig ut på luffen och tar Maggie med mig. Du är inte ute den sorten. Du vill ha något bofast, sånt ser man. Nej, är du jäkel. Osäker fordran alltså. Nå, hit med kvittorna, gosse, köpet gå tillbaka. Stugan, va? Vad ska du med den nu? Rätt ska vara rätt, kvittorna. Men tänk dig noga för. Här har du. Stugan är din. Sliten med hälsan. Och du har ved i vinter. Såvida jag inte flyttar den, ja. Det kunde du också ha gjort. Eller såvida jag inte tar de 300 kronor som stan betalar bara för att man lämnar den. Det kunde du också ha gjort. Så, ja, gosse. Ja, nu är skulden gäldad. Det är gott virke i dig, gosse. Men du tar inte reda på saker och ting. En gång blir du bra. Jag är trött, David. Jag tycker inte det här är vackert längre. Ett par dagar hos snuten och det kommer liksom galler för allting. Såna små fula hus. Och risiga häckar och trän. Ett enda gytter och plotter. Men David! David, var är stugan? Där bodde vi. Det skulle i alla fall aldrig ha blivit som förr. Titta där får du se. Den skojar. Jag kan se hur han baxar av den. På en grön äng. I en sjö, i en skog. Vid en sjö.
Där skulle du och jag vara. Ja. Nej, nu tror jag en annan måste ge sig iväg till sitt. Glöm inte adressen. Just det. Uppbrott var ordet. Vad har du grejerna med dig? Utförsäljning. Allvarligt talat bär iväg ut i geografin. Det är väl aldrig så att vi har något otalt med snuten, va, grabbar? Från vår synpunkt sett har vi inte någonting otalt med någons. Heder och tack. Tack. Sköt bra om er. Vad ska ni ta vägen? Ut på luffen. Vad ska vi annars göra? Det låter inget vidare tycker jag. Tycker du att det är fegt på något vis? Ja, det finns ju en massa jobb. Men ni gör som ni vill. Ja, det gör vi. Och så. Ja, jag har lite att göra på annat håll, ja. Det blir visst regn. Ska ni ha det här? Ja, tack. Ja, ge er iväg då. Jag ska ha er i tankarna. Ja, var ska vi ta vägen nu då? Kom David, var inte rädd. Vi gör ett försök till. Den här gången går det kanske bättre. Kommer regnet. Jag undrar vem den där paraplykurren egentligen var. Kanske var en ängel.